open mic, open stage. Det är något som vi brukade när vi bor nere och arbetade vid sanken och Arnold, Jordan Flöna. Får vi ut till stinsen jag prövar sanken här. Så det är som det faktiskt är som så kvällt var Greta Soppbeck särskilt gäster. Hon spelade första set på halva timme och vi måste göra då vi spelade set på en kvarter, det blev ganska långt och så att när så är det open stage, open mic, resten av kvällen här folk skriver sig upp och så kommer det upp och vi får ha det för sig touch minuter på två chanser så kommer folk komma sen den och pröva där något chanser så det är inte bara för singer-songwriters det är service och storytelling stand-up comedy chapter eller man kan läsa yrkingar det är liksom också öppet så visst det blir här i flera månader, ett år, 2-3 år så för vet en ny artist så där en ny lista fall blev skapat tamadan Sigmund han kom och spelade för han har ett annat speciellt det är går det jag förnämmer att jag kanske kan bli han till det nästa namn till för här som forum här man kan komma och pröva tingarna och istället för man bara sitter hemma i sovkammaren eller i lokalen skimmer ut med den falska de skreta först för någon sang knärande för först tower till en sån jam session som ser sig gester och gick slängt runt på. Det kan vara att folk alltid är just för mig. Så det kan vara att det så att vi får bråk tanlusen, smärta tanlusen. Det är tillfället att jump så för man hör det komma upp befria sig. Sluta läs och utsätta. Så vi hoppas därför att hända för att färra torra. Det är inte för att jag har tänkt till. Det var en äktor. Så det är bara tid som är ute. Det är bara att komma. Ingen kommer om man att snotta till det. Visst han är och så på vägen. Bitcha debut.